Nej, honky honk. Kör hårt, grabbar. Syra i buggarna. Jag har syra i buggarna. Inte du, Theo. Vilket fiasko om vi inte skulle komma in då. Bara lyfta upp dem där. Nej, jag tror inte. Nej, de är fan liten. Ja, säger du. Kom vi in här? Ja då, vi får gå runt. Börjar nu? Ja, här ser ni bygget där det har tagit 2 veckor. Och ja, det är stort. Kommer ni in där eller ska vi testa där istället? Nej, vi får gå runt däråt. Där är det. Eller där borta. Vet du det här, men gissar du? Nej, jag vet. Det är bra att ha lite research på det här. Känns bra. Du då? Kinsmästaren. Kommer honky honk. Fan, det var inte så himla kallt, eller? Måste nästan gå upp hela vägen. Känner du känns att stå högst upp? Måste vara vidrigt, ja. Det är nästan på dagen 50 år sedan Brynäs IFs rådande publikrekord slogs. Den 25 november 1964 kom 9096 personer för att se hemmalaget besegra Västra Frölunda på Nynäs utomhusrink i Gävle. Då, på den tiden, hade man säkert börjat drömma om att få flytta in, även om klassiska gavlerinken ännu inte ens låg på ritbordet. Nu, ett halvt sekel senare, är det tvärtom, och spelare och publik kan knappt vänta på att få flytta ut till Gävlebocken Arena och till ett nytt publikrekord. Hur är det att spela nu till matchen? Ja, det är ju speciellt alltså. Det beror mycket på vad det är för väder och sådär. Jag spelar när det snöar som tusan och då är det mindre kul, måste jag säga. Det är ändå 3 viktiga poäng som vi spelar om. Så. Men helt klart så är det en härlig inramning och en speciell upplevelse. Nej, men att det kommer vara mycket folk och det kommer vara, ja, som sagt, en rolig, trevlig inramning. Det kommer vara intressant och spännande att spela. Har ni snackat någonting? Har de tipsat dig om någonting som man kan vänta sig på en utmatch? Nej, inget speciellt. Men jag kan väl tänka mig att det blir lite andra förutsättningar med väder och så vidare. Men annars så är det väl som en vanlig match egentligen. Om ni som har spelat skulle få ge tips, då, vad skulle det vara? Ja, nej, att man njuter av en sån här stund. Det är riktigt häftigt att få vara med om det. Sen att man kanske inte... Alltså man lär hålla liksom humöret uppe. Gissen kommer ju förmodligen inte oss särskilt bra. Det är svårt att liksom hålla den bra. Så att man får räkna med att det inte allt kommer vara perfekt. Men istället njuta av liksom atmosfären och hela den biten. Allt är lite annorlunda med ljus. Och ljuset brukar reflektera rätt mycket. Som jag vet, många målar under ögonen och sådär. Och så att det hjälper mycket. Och, ja. Men det är en kul grej. Hur håller man sig varm då? Är man inte orolig för det? Nej, alltså man är igång ganska bra med kroppen och beror på hur kallt det blir då. Men man är uppvärmd sen långt innan match och sen när man väl börjar spela då brukar man hålla värmen ganska bra. Så att när jag spelade så hade jag inga problem med det i alla fall. Och du då, Honka? Ja, jag kommer ihåg första när vi spelade på Ullevi, då var det... Jag vet inte hur många, det var typ 4-5 grader kallt tror jag. Och jag frös som in i bängen av mina tår. Alltså. Så det var, men sen så var det var en jättekonstig känsla för jag frös. Fick den känslan att jag frös, men jag svettades som en gris samtidigt. Så det var väldigt knepigt. Men annars så, precis som Jeppe säger, man är igång liksom. Och är det så att man börjar bli lite kyl, då gäller att hålla sig igång. Så, ja. När var det sist ni spelade, du spelade utomhus, Sebastian? Oj. När jag spelade utomhus i mars, det kanske var i U16 kanske, skulle jag gissa på. Jag vet inte riktigt. Det var ett tag sedan i alla fall. Ditt största minne, Honken, av att spela utomhus? Ja, det får nog bli när jag spelade på Ullevi. Det var 35 000 tror jag. Sånt där. Det var en härlig känsla. Det var perfekt väder och allting. Sen så... Ja, det var skönt att vi vann den matchen, så det var ett bra minne. Vad säger du?
Sargen. Nej, det är ju klart atmosfären på något vis. Allting, inramningen, hela... Vad fan är Jeppe? Åkande bort på sidan. Gillar med sargen. Hela alltet på något vis. Det kommer vara som ett stort läckert paket man är med om liksom. Men vi går ner och testar isen. Men du, är det frost på här eller? Den är fan tar i sargen. Det syns inte igenom, vet du. Vad händer? Spelarna är långt ifrån ensamma om att förbereda sig för jubileumsmatchen. Över 300 ideella funktionärer kommer att vara aktiva och arbeta under matchdagen. Dessutom innebär utomhusmatchen andra typer av utmaningar, inte minst för de som är runt laget, som materialförvaltaren. Eller? Det blir ju inte så jättestor skillnad mot för en vanlig elitseriematch hemma, utan vi kommer ju ha baracker som omklädningsrum där ute, och vi kommer ju få flytta upp de saker som vi normalt har här nere och tillhandahåller, de kommer vi flytta upp då. Men i övrigt så blir det inte så stor skillnad, förutom om det blir väldigt kallt. Då kommer vi se till att det finns ullunderställ och eventuellt filtar i bås och sånt som de kan behöva då. Men jag har pratat lite runt med de andra materialförvaltarna som har varit med om en sån här utmatch tidigare, och de hade förberett alla möjliga olika scenarion, men allihopa säger i stort sett att killarna vill ha det precis som vanligt. Så att jag tror inte att det kommer skilja sig så mycket från en vanlig elitseriematch. 13:e killen, reservkeeper. Ja, precis, men han får vi fixa en filt åt. Hur ska du hålla dig varm då? Ja, vi kommer ju också ha lite speciella kläder, lite retrokläder i båset. Men jag tror inte att det blir något problem. Och på tal om klassiska kläder så kommer både Brynäs och Timrå spela jubileumsmatchen i retrotröjor. Gamla minnen från lagens respektive historia. För Brynäs del är det tröjan från säsongen 70-71 som ska bäras. En riktig Brynäs-klassiker från en säsong som ledde till guld. Så här kommer det se ut. Kalle Järnkrok, klassisk. Bockens på ryggen. Så att det ska bli jättehäftigt. Och helt utan reklam. Jajamän. Du, fler grejer då? Jag menar, om det skulle gå sönder material, skridskor och sånt, får du springa in till arenan då eller? Alla spelare idag har ju två par skridskor. Både handskar och skridskor och klubbor. Så att skulle det bli någonting sånt så får de ju spela i sitt reservpar då. Slipmaskiner och sånt och annat, det kommer ju finnas vid sidan där ute. Så att jag tror att vi ska ha tänkt på det mesta. Om skridskorna, är det något speciellt sätt man måste jobba med skridskorna om isen blir... Ja, det kan ju bli det. Nu kommer vi ju provåka på isen före naturligtvis. Så att det kan ju vara att de vill kanske ha en annorlunda slip beroende på om isen är mjuk eller om den är hård. Det kommer det ju säkert bli. Specialslipningar, extrafiltar eller krigsmålningar. Ja, det är mycket som kommer vara första gången för både materialförvaltare och spelare. Och visst, några av killarna har spelat utomhus förut. Men jag ville veta mer och begav mig därför ner till stadsdelen Brynäs. För det är faktiskt här, på Brynäsvallen, som de riktiga proffsen på det här med utomhushockey finns. Och vem bättre att fråga om tips än dem? Vad ska man tänka på när man spelar hockey utomhus? Man ska ha roligt. Det är ett bra tips till de stora killarna också, eller hur? Ja. Finns det någonting mer som du tycker att de ska tänka på när de möter Timrå där den 8 december? Ja, jag tycker att de ska vinna, att de ska skärpa sig. Att man ska försöka trampa mycket och att passa. Det beror på hur dålig isen är också. Och om det är dålig is, då måste man trampa extra mycket? Ja, och så släpper på pucken, för om man ramlar och blir tacklad och sådär, då kommer det bara bli tvärbroms. Att de ska ha roligt och kämpa mycket. Det är viktigt för dem att ha roligt också, eller hur? Ja. Vad tror du, hur går det i matchen då? Jag vet inte, jag hoppas de vinner med 10-0. 10-0? Ja. Vilka ska göra målen då?
Brynäs. Eller, ja. Då var det Ullevi, Stora Ullevi. Nu var det parkeringsplatsen här som man gjorde till en liten festplats utan tvekan. Och det mesta gick väl verkligen i lås för arrangörerna. Ja, verkligen. Bra arrangemang och fyrverkeriet här innan. Och vi märkte också att det var en stor folkfest också innan det satte igång här. Ja. Det var bra tryck här och nu ser det ut att ha fungerat bra också med 15 000 som har kommit hit och sett matcherna. Var frös ni mest? Tårna. Ja, fötterna. Någon annanstans än bara fötterna. Ja, det är bara fötterna. Frigolit måste man stå nu börjar nästan. Munnen bli lite så här, ja. Känner man ska prata. Sex laxar i en laxask. 20 dwarfs took turn doing handstands on the carpet. Nu ska jag till mamma som börjar borta och pappa ta en kopp te med honung. Det var trevligt att stå för er som vanligt. Trevligt. Tack, det var samma. En speciell kväll och Brynäs vann mot Timrå utematchen 2012 3 mål mot 0. Tack för att ni tittade. Och så här ser det ut nu när vi har den övergivna mäktiga utomhusborgen i Gävle. Grattis Brynäs till vinsten i matchen. Här går Borg miste om någonting. Kan han sitta med sin jävla rulltårta? Och... Ja, vi gör oss redo för nedsläpp i utematchen 2012. Granström spelar bra. Nordqvist i mål! Och så kommer Köksvägen, han spelar, Turesson är där! 2-0 Brynäs! Ja, Elias han gör underbart jobb med att hålla undan och sen så har jag öppet mål så det var trick in där. Här kommer chansen! Oj vilken chans det var för Max Friberg! Ändå bra drag här på klacksidan. Ja. Jonathan Karlsson, här då kommer möjligheten igen för Martin Johansson!